är vi dagens sista match. Nord mot Tegelhagen. I blå laget har vi Melker i mål. Linus och Charlie som backar. Erik, Affe och Bilal på mittfältet. Och Bado som forward. Snabbkast! Rörelse. Nej, svart va? Nej, kom igen nu. Svart! Men det är solklart. Står du... Tjena. Nyfriserad. Va? Är du nyfriserad? Nej. Var är det lite långt? Tjena. Vilken? Superlig, får du loppa? Vagen låg så vi ser. Nej, det är på mig.
är nu uttagna. Okej. Yeah.
Blåa! Mycket bättre press! Mycket bättre! Hemåt blåa, spring! Hej, inkast! Blåsa.
ska hinna spela någon andra halvlek. Ja, jag var inne på det också. Det är 20 snart. Eller? Vad är det? Det är 16 och en halv, 17 har de spelat. Okej, okay. Ja. Fyra, två, Bilal. Nyman, kom! Anto, 15 minuter så vi hinner till matchen. Thank you.
nu för att hämta några grejer för mig hemma. Och sen kommer jag dit så jag är på plats. Men ska jag ta med mig någon annan än Alex? Plats i bilen. Jag har ingen aning om det. Jag kan försöka tala med honom från det andra. Ta några. Backa killa, kom igen nu! Backa position!
Rätt sida bollen bara då, kom igen! Mål, 5-3. Fyra. Thank you.
Kom Elker! Bra löpning Erik! Det var mig! Ja, det var mig! Det var mig!